var vi där då att bönderna la sina 50 kronor och så byggde de, renoverade dem och gjorde en samlingslokal här. Och där, då blev det fart på det hela. Där det användes av alla, utav kyrkan, av politiska ungdomsföreningar, utav man hade, bio hade man och det var teatra. Och allt det var som en samlingslokal det här, för föregården fanns ju inte. Och då blev det ju populärt då att komma hit på vissa aktiviteter som det heter. Och då har jag ju minne av att jag låg där på knä, vi hade en soffa i köket som var mot fönstret. Och där räknade jag alla som kom och cyklade och skulle på den kvällens bio eller på teater. Och det var ju så att någon parkeringsplats hade man inte, utan det var våran laggård. Och då kan ni ju förstå hur det var på hösten och så här när det blir jockigt och runt, som man säger. Så var det ju inte så lätt. Men där sattes alla cyklar. Och någon bil, om det var en eller två. För då pratade vi om, när jag kanske var 5-6 år. Då är det ju i slutet på 40-talet då. Ja, så det var ju mest cyklar det handlade om. Och det var väldigt intressant tyckte jag att räkna hur många det var. Så när det här börjat här, för jag var ju för liten för att kunna få gå in där, så var det jag som gick ut igen. Och så kollade jag om det hade kommit till några. För det kunde vara så att några från Lundra och från Nabben där nere som kom den vägen och cyklade, så det kunde ha blivit fler. Det är kanske inte så konstigt att jag hamnar på bank sen. Kanske var en ledtråd. Ja, hur eller hur då, så var det ju mycket aktiviteter. Och jag vill ju bara nämna särskilt något minne då som jag har, och det var att det skulle vara bio och en populär film som hette Hon dansade en sommar. Och den var så eftertraktad så de sa att ja, vi får köra två gånger i sträck, inte på samkväll utan två kväll efter varann. Jaha, då skulle väl vi ha tröskverk hit. Så det var ju då så att tröskverket gick runt och så stannade ju vid nästa gård och så tröskar man och så vidare och så kör man, fortsatte man sen. Och då var det lite så kunde man ju ha kvar det över till dagen efter. Ja, och då så var det ju många som sa då att till mamma och pappa att ja, ni kan ju inte ha tröskverk där när det ska vara bio och så mycket folk, begriper ni väl? Tänk vad det kan hända. Tänk om det är någon som slänger någon fimp eller någonting och de ska sätta alla cyklar in till tröskverka och bös och alltihop det här. Det går ju inte. Ja. Och då vet jag, och mina öron var som kaninöron. Och då säger... Det var ju ofta mamma som hade tagit skoa hos oss. Ja. Och då sa hon så här, ja men det är ju för herrans namn barnförbjuden film. Det är väl inga som är sådana, så stor är de väl så de begriper väl att man inte kan gå omkring med cigaretter ibland bös och allt. Och det gick bra. Det gick jättebra. Och under alla år som jag minns så var det aldrig något med ungdomen eller så som var något problem. Och omväxlande med bio då. Och det var även utefester på sommaren och med att de spelade och sjöng och så här, det här i trädgården. Och då hade ju pappa sådana bekymmer, för vi hade ett topp ett tag som bara gala hela tiden någon annan sjöng. Och så han höll på medan de sjöng. Men sen vet vad det var, så tystnade han och jag sa, vad gjorde de med toppen där? Jag fick väl lägga i vattenbarg över honom så han trodde det var kväll. Då teg han ett tag.
Sen var det ju också när man kan ju tycka då så mycket folk ändå som de var här inne. Och då var det ju svårt för de tjejerna som skulle koka kaffe. Och med den lilla spisen som ni har gått igenom och sett då, som skulle vara de här stora kaffepannorna, ni vet, med aluminium som skulle kokas då 3-4 stycken. Då var det så att då kom de in till oss och så hade 2 kaffepannor på våran spis. Och så tittade mamma efter de kaffepannorna då. Och sen, ja, nu blev det lite föremål. Så det hade vi stöt bakom lillstövar. Så de kunde lätt kliva över med kaffepannorna. Så sprang de här då, kan ni tänka. Kanske någon av er som har varit med om det. Ja, titta där. Barbara har sprungit över stöta efter kaffepannor. Och så många gånger på lördagarna så var det teater då och kabaré. Och då så skulle det ju möblera scenen. Så då ville de låna våra köksmöbler. Förlåt. Och matte och så. Så ibland då så på lördagskvällen då hade vi ingenstans att sitta och äta, utan vi fick stå. För då var de på scenen här inne och möblerades. Och ja, det gick bra. Och så fick man ju tack, fick vi ju mycket, men också då att kom in ikväll och titta på kabaret. Och vid ett tillfälle som jag avslutningsvis ska säga, så jag aldrig glömmer, då var jag väl 6, och jag hade inte börjat skolan, tror jag inte. Och då fick jag följa med mamma in här, och det var kabaret. Och då kommer Märta Axelsson, hette hon då, fram på scenen i svart dräkt, figursydd jacka, lindblomsgrön blus. Och jag kände ju Märta, för hennes föräldrar, mina föräldrar, var mycket goda vänner. Och de hade sina åkrar, och det runt här är ju prästgårdens åkrar. Så därför var de ute och jobbade, och ja, vi kände varandra. Och det var Märta som stod där, och hon sjöng Alpens ros. Den här tragiska sången om när Alpens ros inte var vit längre utan röd, för den färgades ju av pojkens blod. Han skulle ju klättra upp och plocka. Och nu är det ju så att jag har ju inte sångens gåva, men jag har ju en kompis här som har det, för han var nog säkert med den där kvällen när Märta sjöng. Men det är ett minne jag har ifrån, med barnaögon då, ifrån det här huset. Och jag har talat om för Märta som bor i San Diego nu att jag skulle berätta det här. Och helst till dem jag känner, så Märta. Så var det. Och vi känner ju Märta, både Uno och jag. Så då överlämnar jag nu. Tackar för mig. Och så till Uno. Ni kommer ihåg den. Upp på Alpens högst belägna spira, dit ej någon mänsklig fot kan nå. Där syns en alprostin stänglar vina in under bergets högst belägna vrå. Och så växer upp en blomma, och det är en ung flicka där då i Alperna. Och hon och friarna kommer hit den ena efter den andra, men nej, hon ska ha en ros, en Alpens ros. Och då kommer det en som heter Kuno. Det kallar han mig för när jag jobbar på Linjas. Jo, och han klättrar ju upp naturligtvis och tar en tag i en sån där och sen...
Ja, och så dör han, och då så när hon kommer fram och så får hon se att hennes kvinna ligger där död, och då ångrar hon sig djupt att hon nu tvingade dem upp på dessa höga höjder och så vidare och så vidare, och så tar hon livet av, och så dör de bägge två. Så är det så. Ja. I skillingtrycken slutar det alltid med död och elände.